gott om folk kom. För jag kan bara säga hej och tack så sjukt mycket för det superstora intresset på förra Fortnite-videon. Fortnite OG är tillbaka här på kanalen. Idag har vi roterat in i Season 6. Det vill säga igår när jag spelade in den här videon så kom det en helt ny update till Fortnite där vi roterade en hel säsong och la in massvis med nya saker och tog bort massvis med andra saker. Som till exempel Kevin the Cube är tillbaka. Den flygande ön är tillbaka. Vi har fått in Quad Crashers, vi har fått in Hoverboards, vi har fått in Porta Fortress, ni vet de här stora byggnaderna. Och så har de tagit bort massvis med saker i spelet, eller från spelet. Men gott och folk, om det är så att ni är inne i itemshoppen och härjar och är sögna på ett Blaze skin, glöm inte lämna en liten supporta creator på Chris Whippet då. Det uppskattas sjukt mycket. Inte för att man blir bättre, gott folk, det blir man inte. Man är lika dålig som man var sedan innan, eller bra, men man blir lite snyggare när man förlorar. Anyhow, sjukt tacksam för alla kommentarer, alla tummar upp som jag fick på förra videon. Glöm inte att lämna en liten kommentar på även den här videon, gott och folk om. Så tänker jag att vi hoppar rätt in i en match nu. Okej, okay. Det är action direkt. Vi kommer hit, vi hinner inte ens komma hit innan det är action. Här. Ooh! Är det en sugga jag hittar? Kan man få sugga dig här nu eller? Finns suggen? Finns den här ens kvar i spelet? Ja, uppenbarligen så finns den här nu, men jag menar, ja, det förstår. Fan, inte här uppe. Okej. Okay. Sjukt att den där rackar tillbaka. Ska vi ta oss den här, eller? Eller vet ni vad vi gör? Jag kan bara kolla ifall den här kistan är kvar. It is. Du driver! Den är helt absurd stor alltså. Woohoo! Oj. Åh, nu räknar den. Har den alltid varit så här god att styra? Jag tror inte det. Den känns extremt god att styra. Ursäkta. Det kanske finns lite kista kvar i den här. Nej, där har vi ju en sån ju. Nu behöver jag visserligen inte den. Men frågan är, vad är det som är mer värt egentligen? Jag skulle gissa på att det är den här faktiskt. Jag tror att det är den här som är värt mer. I think so. Där är det kister. Gud, jag kan inte träffa någonting va? Är det? Gudars! Ska detta bli det enda för mig? High ground! Fan, ska han blåsa ner mig nu eller? Oh my ass! Om det är någon som har en sniper med här nu, då är jag gone. Eller om han river bygget. Han kommer riva bygget. Finns inte en chans att han kan överleva detta. Am I right?
Oh my ass. Man kan där. Tack. Got him. Det där var en fucking awkward fight. Det där var en jätte awkward fight faktiskt. Känns att jag inte har spelat detta spelet mycket på sista tiden. Synd bara att jag inte fick något utav hans bygg där. Jesus Kristus, jag är glad att jag vann den fighten. Jag kan säga att den fighten gjorde hela den här matchen för mig. Grejen är att det är de där små grejerna i det här spelet som gör det. Den här täken är så dålig på jämfört med en pump ifall man träffar. Är någon som har en sniper så är jag ju rökt liksom. Jag har nästan ingen bygg heller. Jag kommer få vänta och så kommer jag få pusha med min spodergun som jag gjorde förut. Jävlar, det är inte bara jag som wastear material. Gud hjälper mig. Kanske ska skaffa lite material först innan vi sticker någonstans. Jag tänkte vi skulle sticka bort till den där stora gubben här borta. Det är ju två eller tre kistor där borta. What the fuck? Det är dynamit! Ja, dynamit lade de in i den här updaten. Ja. Jag är dum i huvudet. Det är klart de gjorde. Hur länge kan man stå här uppe utan att någon ser den? Här liksom. Hur länge skulle man kunna sitta här utan att någon ser den? Skulle man kunna vinna en match här? Gud, ska vi göra det en match? Ska vi göra det? Bara sitta still och vänta. Ingen kommer se vart jag är någonstans. Vart är det jag hör? Där. Are you kidding me? Okej. Om inte det där var en bot. Grejen är att jag har sagt så många gånger förut. Och sen har jag insett att... Men jag var så här dålig i början. Jag kunde inte bygga. Jag kunde inte... Jag visste liksom ingenting. Hur mycket folk tror vi är här uppe nu då? Du var nog inte en bot däremot. Och inte du heller. Ah! Fan också! Som ni ser så går det inte alltid som man har tänkt sig. Och det är helt fine med det. Let's go again. In i en ny match. Men den här gången ska jag inte landa där. Jag ska landa i Paradise. Paradiset. Där jag och Polski alltid hängde förra tiden. Nu gör vi det. Nu tar vi öknen. Det var ändå ett av favoritställena att landa på back in the days. Polski håller med. Åh, hallå? Jesus Kristus. Vad lång tid det tog att komma upp där. Förresten, ett dubbelpump tillbaks. Det är det inte va? Åh, oh, den människan visste inte riktigt vad han skulle ta vägen. Jag borde köra en third party här. Ja, jag gör det. Du kan bara bomma allting.
Jesus, om du hade tagit den alltså, jag har blivit förbannad. Jag trodde ett tag att jag hade SMG där. Det hade jag inte. Obviously not. Jag typ sprängde hela det här bygget. Här var det. Här är jag. Gudars. Hej då! Oh my ass, att du inte dog! Ursäkta, men hur kunde du inte dött där? Har vi en liten healing kvar där uppe? I think so! Jag tror jag har en liten mini... Minis kvar där uppe. Här. Oh! Nice! Det kommer säkert knacka vilken sekund som helst för att det är läggdags. Så jag ska gå in och lägga till dem. Men då startar vi bara om i en annan match. Okej? Okay. Vart är cirkeln? Ja, det vet vi inte än. Okej. Okay. Vi stannar kvar här. Vi stannar kvar i ringen en liten stund. Ja, 10 sekunder. I sådana fall kanske vi kan bygga ett bo här. Det hade varit nice. Bygga ett bo ut av våran... av den här som vi hittade. Port of Fortress. Åh, mannen, titta här! Kan vi ta med oss den här och bara... Jag lägger den där så länge. Det är mitt nya hem. Jag ska bo där. Jag ska bara hämta en sak först. Vem är det som smyger runt, tänkte jag säga. Jag hör ju att det är någon där. Åh, gudars. Ska vi sticka upp till den där lilla fortresset där då? Det finns inte en chans att man kan hålla hela det här skeppet själv. Eller inte skeppet, men ja, ni förstår mig. Får man metall när man slår på byggnader? Det måste bara vara de här Port of Fortress-grejerna, va? Så jag har hört av mig till en annan content creator, gott folk. Angående duos. Jag tror ni kommer tycka om det. Ni kommer gilla det. Jag tror det. Har ni en aning om vem det kan vara? Skriv en liten kommentar, får vi se om ni har rätt eller inte. 14 bärs kvar. Nej, kolla där! En buske! En vandrande buske. Så jävla klockrent. Vi är fortfarande i cirkeln. Jag tror att om jag skulle göra en sån här sak. Om jag skulle göra så här. Och sitta här i. Om någon skulle komma upp här nu och jag skulle sitta helt still. Så tror jag verkligen ingen skulle märka att jag är. För varför skulle man märka? Eller hur? Varför skulle man märka att det är någon som sitter i det här? Det är ju så här byggnaden ser ut, eller hur? Nu jäklar kommer det airdrops här. Den är min nu. Ja, vi har en Spoderman-gun och... Oh! Frågan är om jag ska ta Spoderman-gunnen istället för... Jag gör det. En legendary pump alltså. Den sitter ju aldrig fel. Men jag måste dessvärre bege mig. Ja. Busken kanske har byggt sig en dröm. Kolla där nere. Där har vi ett Port of Fortress till. Det var en golfbil där borta, gott folk. Ja, kolla vet du. Jag vet inte om ni ser det. Ser ni busken som sitter där uppe? Där är 100% en spelare. Ja. Sjukt, hur fick du in där då? Han kommer tro att jag fuskar. Han kommer tro att jag fuskar. Såklart. Varför skulle han inte tro det? Men jag såg ju när han sprang. Nu gör jag ett annat misstag här. Att jag använder all min material. Men vi sitter i cirkeln fortfarande. Okej, jag har wastat så mycket material. Jag borde faktiskt sticka och hämta lite material, Tobias.
Den var nice. Worth it. Åh nej, så är jag inte i cirkeln här. Folk måste ju komma hit, eller hur? Tänker jag. Det kommer nog komma en rift eller två så fort det börjar bränna i knutarna. Ja. Oh my god! Jag glömde bort mackan! Det var klantigt. Jag vill bara härifrån nu. Ja, det här är inte min kopp av te! Oh. Inte bråka nu. Jag vet att du är proffs. Men bråka inte med mig, Stella. Jag har inte gjort dig någonting. Helt normalt. Okej, nu har jag inte så mycket healing. Jag har en liten sköld kvar. Det är nu det gäller, det är nu det smäller. Förmodligen kommer det att smälla och jag kommer att dö. Men det är en historia. Tycker ni också det är roligt att se lite endgame? Glöm inte att lämna en fet tumme upp och en liten kommentar. Vi ska jätte långt och vi är fyra pers på den här lilla biten. Och jag har 33 bygg. Jag vill bara spela så att jag kommer topp 3, gott folk. Är det okej för er eller? Nej, inte nu. Oh my ass! Ha! Nu har ingen mer bygg. Häng med bygg! Låt mig vara! Sitter någon där uppe nu? Okej, GG3. Men jag fattar inte varför du inte bytade till pumpen. Eller bytade inte pumpen men jag inte sköt. Jag är helt säker på att jag tryckte på shotgun-knappen. Shotgun-knappen är på min mus. Jag kan inte missa den. Den är väldigt enkel. Först tar man sugkoppspistolen, flyger upp, klickar på shotgun-knappen och skjuter. Men jag bytte inte till shotgun här. Och jag vet inte varför. Jag skulle vilja säga att det är en bugg, för det känns mycket bättre att förlora på ett sånt sätt än att säga att man bara är dålig. Men oavsett så kom vi tvåa, vilket är bättre än sjua eller tia, men också sämre än etta. Anyhow, vill ni se mer Fortnite OG här på kanalen, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att är ni i itemshoppen och härjar och ska köpa det nya Blaze-skinnet eller whatsoever, så får ni jättegärna använda mig som content creator. Det hjälper mer än vad ni anar. Nu gott och folkom, så får ni göra precis vad ni vill. Kanske vill ni kolla in på mitt Arkansnitt som jag släppte igår. Anyhow, vi ses imorgon. Ha det bra. Hejdå.